högt. Anna, kan du berätta vad du känner? Men jag var så himla fokuserad idag. Och jag ville det här så himla mycket. Och att jag kunde göra det, det betyder så himla mycket. Berätta hur du upplevde det på vallen. Du hade det lite tufft i jaktstarten. Hur var det idag? Nej, men jag hade ett bra träningspass igår på skjutsvallen. Jag hittade tillbaka till fokus. Jag tog tiden på mig och var verkligen super liksom, fokuserad. Och jobbade med varje skott och gjorde det hela jobbet ordentligt. Och, när jag kommer in på sista skyttet, då tänker jag bara... Förutom mitt ett och ett skott, så innan jag kommer in här så tänker jag att nu ska jag visa att det är jag som är olympisk mästarinna. Men vad är det som gör att du lyckas plocka fram det? Jag vet inte. När det gäller så blir jag liksom extra fokuserad och det var bara det som gällde idag. Om du tar oss igenom den här dagen, du kliver in här som olympisk mästare och så liksom ska du prestera här igen. Ja, men jag har sett fram emot det här så himla mycket, VM på hemmaplan och jag vet att tävlingen passar mig så himla bra och jag vet att jag har kapaciteten, jag vet att jag kan, jag har gjort det förut och att jag kan göra det igen, jag är så stolt över mig själv. Ja, det är bra. Hur har pressen varit tycker du då? Alltså, vi har ju sett att formen har varit där och du har varit nära. Jag tycker inte att jag har känt av någon yttre press så, utan jag har varit rätt fokuserad och liksom, jag har inte läst någonting, jag har inte kollat någonting, utan jag har varit fokuserad på mitt egna och liksom, bara haft fokus på det jag ska göra de här tävlingarna. Vad betyder det här, Anna? Ja, men det betyder så mycket. Nu ska jag snabbt få gå upp och ikväll och få höra nationalsången, det är så häftigt. Stort gott. Tack så mycket. Det är så häftigt. Vi tar henne på orden och vi följer också kampen om den sista medaljen bakom Hanna Öberg och bakom Lisa Vitozzi, för tiden är ute nu för Justine Bressas.